Därför införs nya regeln i Sveriges mästerkock. Gör om tittarfavoriten i grunden. Vi behöver. Den nya säsongen av Sveriges mästerkock hade äntligen premiär på onsdagen. Det är många hoppfulla hemmakockar som söker lyckan i programmet. TV4 har inför årets säsong kommit med en regelförändring som gör det lättare för deltagarna att komma vidare. På onsdagen var det säsongspremiär för Sveriges mästerkock. Omkring 2000 sökande kämpade om att ta sig till sluttestet. Men till sluttestet får endast 80 av dem komma och laga mat åt juryn. Juryn består likt förra året av Mischa Billing, Tom Sjöstedt och Tommy Myllymäki. Det som är nytt för i år är en förändring i reglerna som TV4 genomfört. Förändringen innebär att juryn inte längre behöver vara eniga i sitt beslut om att skicka vidare en deltagare. Så lyder nya regeln. Tidigare fick en deltagare endast gå vidare i tävlingen om en majoritet av juryn var eniga om det. Men nytt för i år är att det endast krävs en jurymedlems röst för att skickas vidare till Gävle. En av jurymedlemmarna kan alltså ge en deltagare ett så kallat rädda vidare förkläde, vilket ger dem en säkrad plats vidare i tävlingen. Vi behöver inte alltid vara överens och i år behöver vi definitivt inte vara det, säger Mischa Billing i säsongens första avsnitt. Nya regeln användes redan första avsnittet. Och redan under det första programmet så fick Tom Sjöstedt chansen att utnyttja den nya regeln. Efter att varken Mischa eller Tommy imponerats av en av de sökande så såg ändå Tom potential hos honom. Jag ser någonting i den där rätten. Jag gillar lammen, jag gillar potatisen och du känns dedikerad. Men det är med viss tveksamhet som jag säger ja till dig, säger Tom Sjöstedt i programmet och fortsätter. Men vet du vad, i år har vi en ny grej. Att någon i juryn kan rädda kvar en person och låta den gå till Gävle även fast den får två nej. Jag tror att du kan mer än vad du visade. Så du kommer att få ett förkläde av mig.